Hej hörni, välkommen till ett nytt avsnitt. Jag har ett paket som jag måste visa er. Som ni ser, en del nyheter på gång här. Jäkligt spännande. Jag hade ju lovat att det skulle komma skidor också nu och sen ska visa. Men de är för senare, så jag passar på att bara visa det här. Men som ni ser, det är inte ett par headpixel, det är ett par Lange Vandér Edition. För det är så, till vinter kommer jag joina Vandér, vilket är en nystartad skidmärke av Marcel Hirscher. Marcel Hirscher har ju också koppling till Mountain Studio. Och för min del tycker jag det är spännande att vara med i ytterligare projekt som startar, är på väg uppåt och kommer bli något jäkligt stort. Både lik Mountain Studio och nu Vandér. Så jag är superpeppad att bli en del av den här resan. Vandér grundades ju för dryga år sedan. Och som det är nu så satsar de ju fullt på världscup och racing och försöka vinna världscup. Vilket ska bli spännande att se om de kan göra redan år med Henrik Kristoffersen i spetsen. För min del blir det mer fokus friåkning och försöka hjälpa att lyfta varumärket där. Och det här är ju racepexan som jag kommer använda när jag vill ha bra stöd och en riktigt fin pjäxa. Eller när man bränner pist. Jag kommer skaffa friåkningspjäxor också. Som är mjukare, har pin insert. Det jag funderar för att jag ska göra något liknande som jag har gjort på mina headpixlar och sätta en pin insert på även de här. Så jag kan använda den här fall jag skulle vilja. Men jag tror det här blir när man vill ha det här extra stödet och en extra bra pixa. Så ska jag titta vad det blir för friåkningspjäxor. Så jag ska inte dela så mycket mer kring det här just nu. Det är roligare att vänta tills jag får skidor och kunna berätta och visa lite kring det. Men jag är i alla fall superpeppad, har varit jäkligt tacksam och glad för de åren jag haft på head. Men det som sagt, det här blir ett annat projekt. Man är med i någon nystart och något som kommer växa. Nu ska jag snöra på med löpdojna och dra ut en kortare, enklare runda, för det här hände precis innan. Och där, som ni såg, betalt. Jag anmälde mig till Hässelbyloppet nu på söndag. 10 km, så det är där jag tänkte försöka gå under 40. Men ändå lite ångest, det här kommer bli så jäkla jobbigt. Men spännande, jag har tänkt på det här men inte riktigt vågat boka på mig. Nu bokar jag på mig även fast jag känner mig rätt sliten och seg. Och det vet jag inte ifall jag har kört några hårda pass i veckan. Eller för att man kollade fotboll igår och drog 4 öl och firade en Europavinst. Men det blir förhoppningsvis bra. Men kolla, skärm. Jag sitter så jävla mycket vid datorn här så jag känner att jag måste skaffa en stor skärm. Så man ser och har lite större yta att jobba på. Ändå nice. Så som sagt, det är Hässelby millopp på söndag. Shit, det är ändå nervös. Så nu är det bara ut och rulla. Jag ska bara rulla några kilometer för att hålla igång kroppen. För jag har fastän varit sliten. Och vet inte vad det är för att jag är sliten för att det har varit hårda pass. Eller som sagt, lite bakis från igår. Eller att man håller på att bli sjuk. Hoppas inte det senare. Jag vågade boka på ändå. För att börja ladda för det. Men att jag klagar på att jag är sliten. Senaste veckan har jag tryckt på med många högintensiva för just förbereda mig för att försöka gå under 40. Och det har blivit mellan 2-3 rätt hårda högintensiva. Mindre träning totalt. Men de här passen grillar. Och den här veckan, måndag, drog jag. Det var 8 km riktigt hårt tempolöpning. Kanske låg på tröskelnivå länge. Och sen i onsdags, med intervallgäng jag kör, så var det... Så körde vi 800, vila 1 minut, körde 400 meter, vila 2 minuter och det gånger 5. Och då körde vi på riktigt hög fart, lite för hög för min egen del. Så det har satt sig i bena. Så igår var det lugnt, idag bara ut och jogga. Och imorgon lördag, det är fredag då, imorgon lördag tänkte jag också bara ta lugnt. Och sen kanske man är redo på söndag. Så efter det, förhoppningsvis ska jag dra ner lite på intensiteten igen. Och börja återhämta sig, för det blir lite väl... Hårda pass och många. Man kanske klarat något sånt i veckan, eller jag gör. Så det är skönare att ha lite lugnare mysträning utöver det.
Men det är sedan intervallpasset som jag nämnde. Det är faktiskt värt att testa. Som sagt, vi sprang 800 meter, vila en minut. Sen var det sprang 400 meter, vila 2 minuter. Och sen i set av 5. Jäkligt bra intervallpass, tycker jag tipsa om. Så nu ska jag jogga igenom det här. Ska vi spela hem och köra lite kamerasnack sen. Jag sitter och spannar kameror, för det är så att jag kanske behöver byta kameran igen. Förra året, ni kanske minns, så köpte jag nya Canon R5-kameran. Har använt den ganska mycket, det är superbra kamera. Men sen på slutet har det blivit att jag bytt tillbaka till min gamla Sony A9-kamera. Så nu håller jag på och kollar. Det kanske är dags att sälja R5-an och gå tillbaka till Sony. För just att de är mindre smidigare, det är därför jag gjort att jag går tillbaka till A9-an. Så det är det jag sitter och kollar för att försöka ta ett beslut här, vilken kamera jag ska gå på. Och jag tänkte passa på att visa er hur det ser ut mitt kameraskåp. Så det jag ska visa upp är kameraskåpet och vilka kameror som gömmer sig där. För det är faktiskt en del kameror liggande. Okej, var ska vi börja? Jag har ju visat delar av det här förut. Men bara kul att visa vad som gömmer sig. En Leica Q, Canon R5, har en Sony A6600, en Lumix GX800, 2 GoPro 9, det är GoPro 10, GoPro Max, DJI Mini 3 Pro, DJI Mini 2 och sist och inte minst, kameran jag filmar med, Sony A9. Så tillsammans ett ganska stort värde, lite väl mycket pengar man har investerat på det kanske. Men det är också, man kan säga att jag jobbar med det, även fast det största delen är en hobby. Men det som jag kan säga så här snabbt, Sony A6600, den blev liggande, jag försökte sälja den, jag fick inte värden, jag tror jag ville få lite dyrt, den bara blev liggande. GoPro 9-kamera används inte så mycket, men använde dem lite i somras, när jag hade en monterad på cykeln och när jag hade 10 i fickan och pratade med, så ändå används ibland. DJI Mini 2an, sen köpte den nya så använde inte den här, men det känns som man fick så pass lite, så det kändes bättre att ha en backup ifall man ska krascha den andra, så har man den liggande. R5an var ju som sagt min huvudkamera, men den blev lite för stor, särskilt med det här 15-35 objektivet som är köttigt, så blir det lite för stor kamera för mig, så därav är den här jag ska byta nu. GX800an då, den bara blir liggande för jag har några riktigt roliga objektiv med den. Som sagt, jag vet inte vilken uppföljare är här på. Det här är en av de bättre pocketkameror jag haft. Kanske då inte med det här objektivet, vi har haft mindre. Använde den så senast som igår. Och när man väl fotar så blir det sjukt coola fina bilder. Så den här ligger kvar. RX100, det är ju pocketkameran i backen. Sjukt bra kamera också. Den skulle jag rekommendera. Det här är version 7. Jag hoppas den håller lite till. Den här har blivit sliten. Men när den går sönder kommer jag köpa en till. Och sen Leica Q:n. Den här är bara för fin men jag använder för lite. Jag har inte klarat av säljaren för det är på något sätt kul att bara ha den här. För när jag väl använder så är den rolig. Men det här är kanske den någon jag ska lägga ut i sal också. Bara för att investera nytt och slimma ner lite. Jag behöver inte allt det här. Så det jag gör nu, det är inte att skaffa en dyr eller bättre kamera än R5-an. Problemet där tycker jag har varit, det är en sjukt bra kamera. Men den är lite för stor och klumpig för mig, så blir det att jag inte tagit mer den. Det är därför jag går tillbaka lite mot A9 som är en av mina äldre kameror. Och som sagt, en sämre kamera. Men jag har letat nu efter en kamera som är lite mer hybrid. För jag fotar väldigt mycket. Men sen vill jag också kunna filma och leverera där. Men det kanske inte behöver vara toppfilm. Så därav har jag landat på Sony A74 som verkar vara en av de bättre hybridkamerorna där ute. Jämfört med R5-an som ligger på 49 000 så kostar den 27 000. Så ett steg ner och förhoppningsvis då kan jag sälja och få in några objektiv emellan. Så det är planen framåt här i alla fall. Så jävla fint. Jag ska visa. Nummerlappen hämtad, redo imorgon. Fortfarande jäkligt seg, så jag hoppas verkligen att det inte är något att jag ska bli sjuk. Så jag kan springa imorgon. Och i torsdags var vi även och fotade lite mer av de sista skitkläderna från Mount Studio. Som kommer online snart och lite butiker också. Jag kan bara visa snabbt här. Ni fick se lite vad som kommer, men jag hoppas, kanske redan nästa vecka kanske kan visa mer. Jag har några grejer här så jag ska kunna bara filma, visa, snacka och visa lite bilder kring vad som kommer. Det är jäkligt mycket snyggt. Jag blir fast en peppar kommer upp snö, man börjar använda grejerna.
Men jag hoppas ni kommer gilla det också. Nu ska jag gå och handla. Vi ska göra en lördagsmiddag, ladda för imorgon. Och förhoppningsvis är det under sub 40 imorgon. Och passa på att runda av det här avsnittet på en gång. Så hörni, tack för att ni tittar. Vi ses nästa vecka.